Hej, här står jag med Bell. Och det är ju ett garn som många kallar för Belle. Ja. Och vi kanske säger Belle och Bell, och man får säga hur man vill. Det har en liten speciell struktur så här. Mm. Det är bomull. Ja, bomull, viskos och linne är det i den. 50 gram med 120 meter, så det är garngrupp B. Och här är den här snygga klänningen som är verkligen väldigt fin. Den är jättefin. Mm. Och det passar att virka och sticka i. Finns och det är som fint fall i det som man ser på den här klänningen. Mm. Och det tror jag är viskosen som gör det att det blir så fint fall. Det tar svep över färgerna här. Och tvättrådet är 30 grader. Så det funkar ju i maskin. Jättefint.